är död, Kevin. Felix är död! Vad ska vi göra utan honom? Han var allt. Han var ansiktet. Han var skämten. Han hade håret. Han var ful. Vi kan inte göra Drogakatt utan honom. Det är omöjligt. Vi får säga den här skiten. Fan. Vem är det som sagt att vi inte kan göra Drogakatt utan Felix? Det var ju vi som skrev allting. Det är vi som kom på alla videor, alla skämt. Han må ha varit ansiktet utåt, men vi var ansiktet inåt. Förstår inte Kevin! Felix var allting! Felix var Luffan! Felix var snillet! Felix var Janne Ollon! Jag vet allt det där. Men vi kan ge ett försök. För våra fans. De vill se nya videor. Och även om Felix inte är med, jag tror vi kommer att åka. Jag tror det. Jag är utbildad smackare. Här har vi det.